som är en av världens allra bästa offensiva backar. Här och nu har han fått visa det i VM genom att vinna ett VM-guld. Vi pratar om John Klingberg, men nu ser vi att statsministern kommer! Han är pressad dessutom. Fick ut om något som det anstår sig en dag när vi välkomnar. Tack så mycket. Hej Sägersborg, Stockholm, Sverige. Igår så tror jag hela Sverige jublade så att det hördes ända till Kanada. Åtminstone gjorde jag det. Våra fantastiska hjältar. Vi har följt den här turneringen. De har gett precis allt för varandra. Varenda tekning, varenda skott, varenda passning, varenda tackling. Och jag tror till och med att Wilhelm Nylander blev tacklad efter att turneringen var slut, men han tog den också. Och vi har följt om det här är våra hjältar, kära vänner. Låt oss nu hjälpas åt och välkomna våra hockeyhjältar hem. Här kommer de alldeles strax och låt dem känna värmen, landets stolthet. Över hockeyvärldsmästarna, 3 kronor. Varsågoda! Här kommer de! Tack Stefan Löfven, John Klingberg, Dallas, VM-guld. Fattas det inte någonting här på scenen?
ska vi hjälpa en kille att komma upp på scenen. Han bär nämligen på någonting väldigt tungt. Och han är en trefaldig världsmästare. Och det är inte många som har blivit i svensk åkhistoria. Ska vi kolla den här killen? Hjälp honom nu att lyfta bucklan upp på scenen. Joel Lundqvist, Sveriges lagkapten. Lyfter bucklan med ett glädjeskrik. Berätta här nu vad du känner. Det är obeskrivligt, det är fantastiskt. Det är del två av att vinna och komma hit och dela med fansen. Det är magiskt. Jag kan tänka mig att det finns en kille som du ville dela det här lite extra med. Ska vi se vad vi har brorsan någonstans här? Kom här nu, Henrik. Det är många som vill se dig lite extra. För att bli världsmästare, du blir det med din brorsa. Och ni har pratat om den här stunden tillsammans. Naturligtvis hela kronor, men vi håller oss vid er för ett kort ögonblick. Det var en besvikelse i New York för typ två veckor sedan eller något. Men jag kände direkt att det här var en chans som man får inte så många gånger i livet. Så komma hem, spela med brorsan, spela för Sverige med det här gänget. Många spelare jag spelar mot. Många unga killar som är fantastiska hockeyspelare, så det var otroligt rolig tid att komma till Tyskland och få uppleva den här turneringen och avsluta säsongen som vi gjorde här. Så det var... Vi har ju sett, Henrik, har ju sett att det finns bilder på dig. Börjar i en sandlåda ser det ut som. Ja, någonstans ska man börja och i Åre var det ett bra ställe. Vad tänker du när brorsan står här och det är straffdrama, Joel? Jag var ganska lugn. Han var bra på straffar tidigare då, men han var tydligen ganska stressad själv. Men han gjorde det riktigt bra och sen har vi några riktigt skickliga skyttar också, så att, fantastiskt. Var du bra på straffar redan som liten då, Henrik? Jag tror de första åren jag körde bort i USA så hade jag rätt bra självförtroende när jag kom till straffar. Men de senaste åren var det lite upp och ner. Jag tror ett sånt skede, både för mig och för skyttan, det gäller att bara leva i nuet och fokusera på det man skulle göra. Men när pucken började trilla in där så känner man att nu börjar vi närma oss det här guldet. Så det gäller verkligen att fokusera på det man skulle göra. Vilket gäng det var det att få kämpa med här de här två veckorna. Det var fantastiskt och kul också att känna Söder. Det var killen som var rätt närgången igår. Vad har vi Anton Strålman någonstans? Vad är Anton? Jag hittar inte er här med guljen. Här kommer flygplan, Anton. I luften. Under upp team 60. Det är försvarets egen lilla speciella flygflottilj som ställer till med i luften ovanför oss. De kommer att passera här för att visa liksom... Och de tycker att de har ställt till med det. Men det är en hög puss. Vad är det som blev någonting? Ja, det är en väldigt svettig puss där. Ja, gött. Du, jag har ju hört dig prata bland annat med min kollega på TV4, Ida, som där du berättade att du har ju längtat efter att få vinna någonting. Hur har du lärt dig? Ja, det är underbart. Vilken känsla, vilket gäng vi har. Alltså, grabbarna. Ja, jag kunde inte vara mer stolt vad vi har åstadkommit och vad vi har gjort. Det är så jäkla grymt och ni fans, ni har varit fantastiskt! Anton, har du känt stödet på något sätt? Kan du då? Ja, det har varit kanon. Alltså, det har varit hur mycket fans som helst nere i Köln och bara fått se allt här hemma också. Det har varit helt otroligt. Verkligen. Har du fått träffa kungen idag? Alltså, inte Henrik utan kungen? Nej, tyvärr. Han var inte hemma, men vi fick träffa några andra i familjen där. Hur går det här vidare nu idag? Ja, vi ska njuta hela kvällen här, boys, så ser ni. Vi ska se vad vi hittar. Chefen själv här någonstans. Han är utan skägg. Jag vill inte bara känna igen honom. Vi pratar om förbundskaptenen Rickard Grönborg. VM-skägget är borta! Vi står tillsammans för att vara före VM-turneringen.
Och då frågar jag dig om skägget. När skulle det av, sa du? Nu har vi en guld. Det här är en kille som håller vad han lovar. Rickard. Nu får du ge oss... Du har varit en kontrollerad kille under VM, har det sett ut som i alla fall. Hur har du upplevt turneringen? Det har varit en fantastisk resa, fantastiska människor att få jobba med och spelarna, ledarna, fansen, nationalsången, alla sjunger med. Det har varit en fantastisk känsla och resa för mig och även för, jag vet, för spelarna. Och det, till slut så gick det vägen och det, jag kan inte ens beskriva ord, men det är en fantastisk känsla. När du säger känsloresa, vad menar du då? Ja, just att man får tävla på högsta nivå, få göra sig grejer på högsta nivå mot de absolut bästa i världen och så vinna. Det är, går inte att beskriva. Någonstans, jag har ju träffat många av era anhöriga som varit på plats i Köln. Har du haft koll, vad säger mamma, har du kollat på de flesta matcherna? Ja, hon är bara nervös. Jag vet inte om hon tittar på alla matcherna inte, men hon håller på Sverige såklart och det är, som jag säger, det är fantastiskt. Vad är det stora, om du ser, om vi ska hålla oss konkret, vad är det stora skälet till att Tre Kronor står här tillsammans idag, Rickard? Ja, det är så många grejer, men fantastiska grabbar som jobbar ihop och gemensam kraft och vi pratar om och verkligen vill offra allt för alla och det kan jag säga om det här laget. De beslutar sig någon gång under resan att vi ska gå hela vägen och det visar ju också att man jobbar verkligen hårt tillsammans och köper vad vi ska göra hela vägen ut och då går det väldigt långt och det har de visat. Kommer det odla skägg om ett år igen ungefär? Vi får se. Här har ni killen, Rickard Grönborg, Sveriges förbundskapten. Vi kommer tillbaka från Sveriges torg om guldfirandet. Vi fortsätter på C-more med fler intervjuer här från Sveriges torg. Ja, ska vi få alla killarna här? John Klingberg! Sveriges världsmästare 2017. Filip Holm, vilken resa! VM-debut, VM-mål och VM-guld på samma år, herregud! Anton Strålman, som har gått som en... Jag vet inte vad, som en bulldozer i den svenska zonen när det gäller att hålla undan från Tampa Bay. Oskar Lindberg som kommer in och vinner VM-guld igen från New York Rangers. Marcus Kryger, Stanley Cup-mästare, nu världsmästare. Tänk åka hem med det på kortet till Chicago. Dennis Everberg blir Tre Kronor debut även här och VM-guld. Häftigt. Niklas Bäckström. Som han blev guld som 18-åring 2006. Nu får han dubbla skörden 2017. Joel Lundqvist, vi har varit inne på det tidigare. Det är Ekel Capitano, Sveriges lagkapten. Joel Eriksson Ek som har varit ute på en resa som är närmast obeskrivlig. Han har spelat överallt. Han har spelat junior-VM. Han har spelat i alla ligor känns det som. NHL, AHL, SHL. Och han har naturligtvis vunnit VM-guld från Färjestad. Och så kommer han att permanenta sig i NHL nästa säsong. Alexander Edler med dubbla VM-guld på bältet. Jonas Brodin som nu kan lägga... Ett VM-guld till junior-VM-guldet. Elias Lindholm som charmade hela VM-turneringen med den enorma kedjan från Carolina tecknar in sitt första VM-guld. William Nylander! Första VM-guld, för vi säger det första, för det kommer bli fler för William Nylander. Det känns så. Han gör det i samma land där hans pappa avslutade sin VM-karriär. Ännu killen som har gjort en strålande säsong.
som har gjort så mycket, stått för sådana superba räddningar för Tre Kronor genom åren. Han lägger nu in VM-guldet när han checkar in i SHL och Växjö nästa säsong. Viktor Fast! Och apropå målvakter, han kom in och han städade av i VM. En kille som är en kille som nu lyfter bucklan. Och det här är hela Sveriges landslag. Från Övertorneå ner till sydspetsen, till Kalle Söderberg i Malmö. Henrik Lundqvist. Här kommer Kalle. Malmöfågeln som lyfter bucklan. Henrik Lundqvist. Som vill ha ett VM-guld efter OS och SM-guld. Joakim Nordström, en annan kille som nu lägger junior-VM-titel och VM-titel. Jo! Kalle Klingberg från schweiziska Zug. VM-guld! Guldfirandet fortsätter på Sergels torg. Vi är här för att fira det 10:e VM-guldet tillsammans med Tre Kronor. Vi har Viktor Rask som har gjort en resa med junior-VM-guld. Carolina Hurricanes och en riktigt, riktigt fin säsong och avslutar strålande i Köln. Trollgubben från Salamat i KHL, Linus Omar. William Karlsson Columbus, även han kan lägga junior-VM och VM ihop nu på dubbla bältet. En av världens bästa backar heter vi från Tampa Bay Lightning. Viktor Hedman. Och born and raised i Stockholm, född och uppvuxen här. Två VM-guld med nummer 92 på ryggen. Gabriel Landeskog. Och vi har inte glömt bort nummer 23. Vi pratar om spetsspelare, killar som gör någonting utöver det vanliga. Sätter straffar när det verkligen behövs. En kille som har gjort någonting enastående den här våren. Oliver Ekman Larsson! Sådär, vilken härlig samling. Nu har jag handlat här med Niklas. Med Bäckström, du får gärna krypa fram här. Vi har en kamera som ska försöka få in oss också, Niklas. Du var med som 18-åring och vann VM-guld 2006. Då var vi i Riga och nu står vi här på Sergels torg och du får ta emot storjublet här. Vad känner du just nu, Niklas? Ja, det är helt magiskt. Fantastisk känsla. Jag kommer ihåg som 18-åring, det var det här man ville uppleva igen och få komma hem hit och fira tillsammans med er, alla fans. Det är otroligt stort och otroligt kul. Tack så mycket! Vad känner ni för den här duon? William, du var din första guld när pappa avslutade sin VM-karriär och blir MVP. Hur var det än? Nej, det är otroligt mäktigt, men man kunde inte ha gjort det utan de här grabbarna. Det var en otrolig resa du gjorde, så det är så himla kul. Och sen att kunna fira här med er, det är helt otroligt. Själva straffläggningen, det såg ut som att det snackade ihop lite grann. Gjorde ni det, Niklas? Jag vet inte. Det såg ut som på TV-bilden, jag vet inte. Det var det såg ut. Nej, jag frågade om Mårten skulle chansa på det. Det gick sådär bra. Men ni har en historia ihop trots allt från Washington. Vi har pratat om den lite tidigare. Kan du berätta igen om den, Niklas?
Ja, väl 10 år sedan nu och William var väl 13 tror jag, 12-13, så det var, ja, då fick man sitta på målvakt och nu spelar man i samma kedja, så ganska unikt faktiskt och jättekul och undrar han allting. William, Niklas, stort grattis till medrullet. Vi har Ida ute i publiken och då vet ni att det handlar om intervjuer. Njuter av denna folkfest som vi får uppleva här på Sergels torg. Bland annat så har vi Jonathan och Linus som givetvis inte vill gå miste om den här festen. Hur kommer det sig att ni vill komma hit och fira att det kommer idag? Vi känner att det var väldigt viktigt att visa vårt stöd som vi visar. Vi kunde inte liksom vara i kö, men vi ser vårt stöd här också för att visa att, ja, att vi vill lysa över det och verkligen tror att det fanns. Vet du vad, Jonathan? Jag tror att jag ska sno en av Tre Kronor-tröjorna sen så att du får en Tre Kronor-tröja istället för fotbollslandslaget. Exakt, ja. Linus, vad gjorde ni under finalen igår? Ja, vi alla satt väldigt spända. Det stod 1-1 och sen i straffarna. Ja, det var väldigt kul. Och sen när Henrik tog målet där, då skrek alla hemma. Ja, det var helt underbart. Men kan vi få ha ett litet prov då på en hejaramsa? Ja, jag har inget speciellt, vi kör VM-guld. Det är bra, kör på! VM-guld, VM-guld, i sofforna medan ni hade straffdramat? Ja, vi var ganska lugna. Är det säkert? Ja. Är du alltid riktigt lugn? Nej, men det var en jätterolig match att få vara med om och liksom, slå Kanada och i en final i Saldön och straffa. Det kan inte bli mycket bättre. Du var liksom tvärsäker på något sätt, var det? Nej, det var inte. Det var synd att säga. Det var chanser, eller? Ja, men jag såg Beckis, han såg enkelt ut när han kom in och sköt där, så jag tänkte jag skulle göra likadant, men målvakt gick ner ganska tidigt där, så jag tänkte jag håller i den och gör lite snyggare. Speciellt har det varit för dig att vinna VM-guldet? Nej, men det har betytt jättemycket, både för familjen och för mamma, absolut. Så, nej, det känns jättekul att få stå här och få fira med alla som är här och speciellt alla spelare och ledare som har varit med på den här resan. Det är fantastiskt. Finns mamma med dig? Har mamma varit med dig under resan? Ja, hon kommer alltid finnas med mig. Oliver! Nu kommer vi till en riktig stockholmare. Jag tror man kan säga det om man har spelat för Hammarby. Du, vi har bilder som bara snurrar iväg på dig när du var i en liten kostym, Gabriel. Ja, det ser man. Nu känner man sig gammal. Det har gått några år och du får stå här och ta emot folkets jubel på och bli hyllad och med alla dessa människor. Hur är det för dig? Det är helt otroligt. Jag menar, vi gjorde det 2013 i Kungsträdgården och men att det skulle se ut så här härifrån, det är helt fantastiskt. Så tack alla för att ni kom och gjorde våran dag. Ja, du vet ju, du kommer ihåg själv. Det här är ju klassiskt idrottsmark, Sergels torg, Nya Hockeygård. Ja, det är det som har varit ryktet. Så det är underbart att vi får komma hit och uppfölja det med det här härliga gänget och alla ni där ute. Vad ser du som den stora anledningen till att ni växte ihop och blev ett guldlag? Ja, men lite tidig motgång kanske. Lite tidig motgång i första matchen, sen även i USA-matchen.
Sen någonstans hittade vi varandra och hittade våra roller och hittade hur vi skulle spela. Och vi kände hela tiden att vi skulle vinna och vi kände att det var guld eller annars var det inte värt det. Så att, vi visste att vi skulle komma tillbaka med guld och det var målet det här slår vi. Så att, det här känns underbart. När du står i den här rollen under en förlängning, det är ett straffdrama som uppenbarar sig. Är du helt inne i bubblan eller kan du tänka på någonting överhuvudtaget utanför det? Jag tror jag tänkte lite på hur det skulle kännas att stå här faktiskt. Jag tror vi alla kände lite olika, men det var så jäkla nervöst alltså. Får man svära här uppe, det vet jag inte, men det var jävligt nervöst i båset. Och jag tror vi alla pirrade ordentligt. Och sen, men Oliver satt andra straffen och Henke spikade igen och det var klart. Vad tyckte du om den svenska nationalsången som presenterades av publiken? Helt underbart, helt underbart. Vi testar det igen här. Jag tror att det är dags för det. Man känns som att börja sjunga den svenska nationalsången allihopa. Och då krävs det att man har ett riktigt S i bakfickan och plocka fram en som kan det där och som kan leda en svensk nationalsång. Självklart ska man då ta hjälp av den största experten på området. Vi pratar om killen, ni vet hur han ser ut när han tar ifrån tårna. Därmed tackar vi från TV4 för oss och låter Loa Falkman ta firandet av Tre Kronor vidare. Ty gamla du förrida, du fjällhöga nord, du tysta, du glädje rika sköna, jag hälsar dig vänars vända upp på jord, din sol, din himmel, dina härlig applåd för Tre Kronorna innan de lämnar oss. Tack Tre Kronor. Tack alla ni i publiken runt om i Sverige och på Sergels torg.